Hoppas upp, vänster 3. Minus, nyper. Till höger 5, som nyper minus. Krön ner, och höger 5. Och ner 150. Hoppas upp, vänster 4 minus. Längst ner här, 300. Vänster 4 minus. Och krön ner 50 och höger 3. Krön ner 50 och höger 3. 80. Pass upp, krön 30 och höger 1 i vägskäl. Krön 80. Ner i vänster 5 plus över krön. 100. Och höger 4, halvlång, nyper 3. Höger 4, halvlång, nyper 3. Vänster 4, halvlång. Vänster 4, halvlång. 120. Och vänster 2 plus. 60. Och höger 2, halvlång. Höger 2, halvlång. Oj, oj. Så nyper han 4, halvlång, 40, och vänster 3 plus, 60, och höger 4 plus, till vänster 3, halvlång, vänster 3, halvlång, till höger 4, nyper 3 plus, nyper 3 plus, 150, och krön 50, och vänster 5, som nyper 3 smalt, vänster 5, nyper 3 smalt. Till höger 3. Till höger 3. Till vänster 5 öppnar. 80. Och kort vänster 3 plus. 60. Och krön höger 3. 50. Höger 3. Och vänster 4, 200. Och höger 5 plus, 80. Och krön i vänster 3. Krön i vänster 3. Vänster 3. 50. Och vänster 3 plus, pass upp omgående hårnål höger. Pass upp omgående hårnål höger. 200. Bra. Och höger 5 plus, över sprätt. 150. Och krön 80. Och längst bort vänster 3 minus. Vänster 3 minus. Till vänster 5. Upp 200. Och krön 80. Och vänster 2 plus över krön. Till höger 3. Vänster 2 plus över krön. Till höger 3. 60. Höger 4 upp. Till höger 2. Som nyper. Fast så här har varit dåligt här uppe. 60. Och krön 30. Och vänster 3 minus som öppnar. Vänster 3 minus öppnar. Till höger 4 plus över sprätt. Upp 80. Och krön till vänster 3. Och till vänster 3 som nyper. Ner 40. Vänster 3 och vänster 3 igen. Och sen pass upp. Vänster 4 minus. Nyper 2. Nyper 2, till höger 2 minus. Till höger 5, 60. Och sen är det mål. Mål. Och vänster 2. Nu gick det bra. Ja. Då åker jag jävligt jämnt på tiderna.